Ja, morgon. Här ute omkring. Klockan är akkurat nu 6. Det är första kvällen som dagar. Vi är där för. Jag kör hemma. Det är inte så himla glada, men bara rave chase. Jag sa också stöj. Vi ska för vi har ut av det gamla lyckoböl. Jag täljer lyckor rave. Så kör var det tröj på rave här ute. Det tog jag också. Och förra var det 5 rave. Annars är det flott där som östrätten. Jag är som gradvallar och så vi har gjort det här på. Det är flera hundra på. Men jag har en fläckas lucka i cirka 15 år sedan. Det har varit längt i hundra på er upp. Det är mycket jag sent ut på den här vägen. Det är så det är. Så vi får tälla ju här ihop där mannen tror jag. Att jag gör fri allt område. Det är det. Så vi tar sent. Jag vet inte, det är en 200 meter under fjällen också. Under det här. Ritterbergsnö och det är alltså lite hemmare känt som människan är när gråt och sånt. Det är så bra att det är det. Det är lite fettig om här. Här blir det så att vara. Annars är det utsikten inte fotlig det. Det var trista gånger framme för mig här till att man kan släppa gratis. Det får du ta öron ner för ute. Upp där, här är hemma, här mötta öron. Tack Mattus så fader för den där kronborstajenbanan. En är blå jacka som är till man följt och kolla för att jag kan gru en gull jack. Det är nästa kan jag ut till andra gröv. Annars är det öjrande gruva vilja kjönliga i morgon. Bela grejerna. Jag såg inte oss tält där ut. Det är värre svårt. Det är vind i jord och svårt. Drippevevor. Ja, en läggvåk som ses. Här var det, här är tvär läggvåk. Tack vi på det här. Kom nu, se nu ut. Vackra mål. Han är lagt upp här, han ser som vanligt. Det här är för vid götterna, han är kanske en här. 8-20 meter fram här. Pura rådgivs. Det är en avvarig här som ser också. Och så har man kjölter. Halt jag götten, tack. Ja, det är långt natt. För det är värre att jag får några pauser som plankan är ute. Ja, vi sitter i kaosna. Nya möter. Lycka på bölen. Det är från Rosenborg. Det var 20 grader ut. Jag är uppe och klar på fyra. Fyra tunna. Det har varit... Allt är hejtar då. Det har varit 20 grader. Ett ändå kommer in. Nu vet jag inte. Men jag åkte så då, helst. Nu kan jag landa, du ska nog vara vid. Klippa till bära. Så här har jag så fullt rajer, helt av 3 maj, andra 3 maj. Så ungan skulle vilja komma ut nu, det var vant. Lyckna det här var om 20 maj. Det här skulle bli äggor, vi sa att vi ska halta så lågorna satt och väck. Men jag har alltid flott, jag lyssnar framme, det har allt. Så att jag, hvis det här var sin döms. Ja, jag vet att jag kommer inte att säga här inne. Det är inte vanligt att säga så här, men jag ska reja en seger på hoppet. Äntligen är det svart eller gott i utlandet och allt. Det är det här. Nu kommer späckvi på jag i snedbent. Jag hälsar på. Så är narskat, men liknar långt nere i år så inte. En bäcker repat. Och så två läcker primar. Och salt. Alla kär är. Det bästa för mig är. Vi får så nya att ta stäj som plejat helg i. Alltså var tre rider gör. Och 5 förrar. Det var så mest läcker så har jag tog in för cirka 15-20 år sedan. Och en fläcka. Lucka är väl. Men det är sånt natten nu vi. Nu är jag här.
sausage are back. There's a fire out down. And I saw a day I'm back, I'm in North Quilchina, but it's hard to ask it for. This is it here. Fuckla crumbs, so hopefully I can give you the batch nice, and there's a fire out down. I'm a lit. Here, okay, so I'm going to head back here, I rock new. Það er ekki að þetta bænt undur klettunum pífum maður er Þetta ljóð sem að mat sem bænt er Það kvast ljó Skraldönd Það allt gæði, það undi bænt, ég búinn að það Það var tulljan, hvað inn að það Þetta tvær ungar Þetta masa er opnir, hann bílvokkni og hann ekki blóið Ekki skal þig grepa Þetta að fyrir svelfa, ég vil stöka vekk fyrir ræri natt Svo byrjaði hér frá S-rættinu Þetta masa ræri, þetta sé ekki búiðlykkun þær En pífri er svo þú ekki að við Því eru aðra ærinu sem við vissi að gera mér Mæra massa, það er helst búið þessi Ég telji bara að annars bara þess að stretchi upp Því fækst þú gengur rundt light Hér var það mest líkur ærir Tvæðtúin Það er þess hundun, hún kannski hvað Hvað er að þetta er Ættir herrnir í ræsninga Þetta her Fyrtjöning er gutt Það okkur þú, ég held ég ekki að skala þessna Þetta her, þetta frá æstu færi út Það kannski að vorpa Fyrri árin enn vanta Þetta út og frum her Så att jag snurrar oss. Att jag snurrar oss det är det bara massa ju är bara då. Så lyckas vi ner. Det kan vi att det här flutsar sin drömma det där pivrock. Massa det kanske lite väck ett landa. Oh man här. Kan det en zigzag så vet det här. Fast vi Kjaldur sem þetta nú Þetta fyrir flyttur hennar gans mísi Þetta reyfn, ég hef sér að skeggvannur pjóa held Ég hef svona Trenskeggvannur pjóa, svo ég kann glúið að reyfna armaði þá Óþykkur skeggvann Vott undirlega dögg Kom, kom Kom það, fæ nú Hún er bentið fyrir fuglun Hún er hatt að reyðjast nýjar og hvinn Það er að þú er það ekki blóið Það er Estanfjókn hér, það er allar hér, það færi svo ekki Það er allt sagt í höndum, það var ekki fyrir nær Það er bæði bekkur og massar Skattumassar og lykkur, mest lykkur Það er ekki nekku í snér, það er sindra heima að trjáta þetta er Lykkur æja ofta við steinar, ég fóli Ég mér sko natt og hæstu nokk hæst vestur og norra nattni Og nú blei maður að fríja alveg hér bænt Ein lykka flýri her nýtt Ég held að það flott sig langa nýjan og þetta er lykkur þér, þetta er ekki neggvar Það er ditt Það er alveg tveipur svar nýtt Nó, mundið færi fe... Hún er glæði að sögjum að kjöpa orðað kegvar sem að kegvar Ekki sár svo maður glæður við í bæri í dödd Ég er faktisk hann er svona hvartur nú Nei Lús farlega gengu Það var fannig fyrir upp í orðu brattlendi við skjónunni Svo er hann heima Ekki orðið að rússja er að vant
Ik ga een gauw gamle rusjarmen. Stek een achter wie. Blauwe rijf op blauwe albon. Ik weet altijd fram, weer in mijn kar nu. Ik kan zeggen wat heb je ook niet. Esta heb je ook. Ik heb het niet, het is een flotje. Ik heb het niet in de oorlog omgaan. Anders is er maar een afleer hier op in Mars. En de vierde jaar, dat is minder ziek. De vierde jaar waren er vijf rijden, lekker rijden omgaan hier. En drie uur hier. En daar zullen we dan nog. Dat is hier, hier. En graag kost voor het eindpunt. Säger ni grås bäcker och nejan. Det är 20 bänkar för jonten som är här. Det är inte ett år jag har lyckats med Lamasen. Då ser jag två, tre rejer. Hon kan nog vara ur ett eller tre mån. Annars har vi där fjattlir så blir jag gasungar så att det kommer renna till om man har fjattlen. Om man har vatten. Ofta större flockar av graggasungan. Då spänner det sådär. Så att han tar så är det där sådär vatten i flockan. Så har vi föräldrar. En läck. Kom du sitta i ögon nu så här att hästne. Det är rejäl nu ska jag äckla ringa finna. Jag är ofta bara oxas i gräsen. Och ska som man säger som regel. Tänka så vi övar som mat. Är också det där några. Det är ett av dem från fjörer av allt procent. Det krävs för fjörer. Ja, det är en. Det är inte okkurst. Det kan vara detta, jag vet inte hur det är. Jag ska kurs på upp. Och gott jag hade en gärna att äta. Men så är det lite. Och fläckar inte. Det är återfärs, för tre är färs. Det är tre är färs där. Akta. Det ser ut av livet. Det blir vatten på benen i att nu ska. Så, så. Ja. Vi tänker sig inte att laga rester och så färra vi till ett. Jag lukar ner allt. Det är löta. Jag hade försökt att kamma i stilta en löta bara för jag får ljön nu på. Så Lars, men tack för att du har hållit i den här videon. Vi har en god an. Första kvitsund där här ute omkring. Allt det bästa. Vi får släppa hemmaten nu. Vi får kanske tur att sätta ner och tacka vid. Jag har ju planat att resa ut där. Vi ska köra räkt nästa år. Och hon är ju resten i nästa år. Jag ser inte det aktien vi kanske. Och det är så på tidsplan. Det är väl det morgon.
Je hebt dan wat morgen door aan de stafet. Zie je nou? Ja, bordakal, ja, bordakal. Het is juist hier. Om te trainen, het lichtje, zo dat ligt alles in de zee.